Nu känner jag att jag vill faktiskt hitta kärleken. Det känns som att det har varit lite många cirkusartister. Jag vill bara att det ska klaffa liksom. Jag vill bara att det ska kännas rätt. Jag måste bara få fråga. Ja. Vad är du för stjärntecken? Vad är för stjärntecken? Ja. Eller vänta. Säg inte, så får jag gissa istället. Mm, okej. Okay. Jag vet vad det är. Du är... Du är tvilling. Nej, jag är inte tvilling. Du är fisk. Nej, jag är inte fisk heller faktiskt. Oxe? Ja. Är det sant? Nej. Nej. Jungfru? Nej, jag är verkligen inte jungfru. Ska jag säga? Ja, nej. Jag är... Våg. Vädur. Nej, våg, sa jag. Väg. Väg. Våg. Våg. Jag är våg. Du är våg, det är det du är. Ja, det finns inget stjärntecken som heter vägen. Du är våg. Jag är våg, precis. Alltså, precis. Du är våg. Du är våg. Du är precis som våg. Du är det. Du är förförisk. Du är socialist. Du är social. Och sen så ber jag om ursäkt om jag frågar, men din dejt dök inte upp, eller hur? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Magkänsla, intuition. Din dejt dök inte upp. Nej, vi sa det. Min dejt dök inte upp. Nej, jaha. Här är det mycket sammanträffande jag. Men det gör inget. Du är ung och fräsch, så det är helt lönt. Eller hur, tror du på ödet? Nej, jag tror inte på ödet. Okej, nej. Jag säger vad jag tror på. Mm. Jag tror på tomten. Och så tror jag på tandfen. Tror jag också på. Och så tror jag på allt annat naivt som man tror på när man är ung. Vänta, på riktigt tror du också? Eller tror du på tomten? Tror du på tomten? På riktigt. Tror du på själsfränder? Själsfränder? Nej. Eller, ja. Men du, kul att, vad roligt att det var att prata med dig. Jag måste gå tyvärr. Kul att träffas. Jag fick också bli uppgjord. Så jag förstår igen.